God morgon, god morgon. Kommer du mamma? Ja. God morgon. Välkomna. Det här blir en hängande dag med oss. Och idag är jag helt överladdad taggad, för det kommer att hända så otroligt mycket roliga grejer. Och i dagens avsnitt kommer det här. Ni ska få träffa någon som ni inte har träffat på väldigt, väldigt länge. Och det ska bli så kul. Nu är ni bra nyfikna på, kan jag säga, vem som bor i den här transporten. Ni är snälla, inget trasiga. Oj, oj, oj. Idag vill jag tipsa om hur man kan göra när man avmaskar fulungar. Tänder lampan. Vi väntar på hovslagaren. Och inte nog med det, så kommer det till att komma hem någon idag. Och det är så superroligt. Glöm inte att prenumerera och fylla klockan. Kom mamma. Kom. Ja, kom. Kom. Yes, vi måste pipa ut direkt här nu. Jesus, jag trodde det var Johan att vi misste. Det var bra att det var du. Yes. Igår kom jag hem från Gotland. Jag har faktiskt inte hinnat varit ute och häst på hästarna ännu. Men Lambi var superglad när jag kom hem igår, kan jag säga. Hon var helt galen. Vad skulle jag mer säga? Yes. Och nu så tror jag att det kan vara Johan som kommer rullande här. Och det är så superspännande, för ni ska få träffa någon som ni inte har träffat på väldigt, väldigt länge. Och det ska bli så kul. Yes! Nu kommer Johan. Herregud. Det är ju fantastiskt. Nu är ni bra nyfikna på, kan jag säga, vem som bor i den här transporten. Fiona Puss. Jag har saknat henne så vansinnigt mycket när jag har varit nere på Gotland, så det är inte liknande någonting. Jag tycker hon har växt, hon är enorm. Men det jag skulle säga, men var det nu så var i transporten då? Da-da-da! Da-da-da! Här är jag! Här är jag! Herregud, Madonna, hon har varit iväg. Jag kommer inte ihåg om det var april eller maj hon åkte till seminstationen. Och nu ser allting bra ut. Och på måndag ska vi dräktighetskolla henne. Nu ska hon få komma ut i hagen. Hej, hej. Hallå? Har backen gått sönder? Har backen gått sönder? Men, gud. Oj, Madonna har grävt hål i torven. Det här är en, du får hålla foten. Det här är en ny torvbox och den ska ändå trampas till. Madonna. Hallå. Nu har vi ett huvud. Hej hej. Madonna, hon är en sån otroligt fantastisk häst. Fantastisk häst. Men det har varit jättesvårt att få henne dräkt i år. Hon stod med bakterier och vätska i livmodern. Och så är det lite annat med. Men nu tycker de det ser bra ut. Då får vi se. Ja, ska vi gå ut? Var ska vi? I alla fall först jag, sen du. Ja, precis. Nu ska vi se. Oj, oj. Så. Är du med? Ja. Det har jag inte berättat för er. Nicky tog sig ju inte. Sista hoppet är ju faktiskt att Madonna är dräkt idag. Annars blir det ingen fulunga nästa år. Och hur tråkigt skulle det vara. Så att jag vill att ni håller tummarna.
allt vad ni kan. Jag vill att ni gör tummen upp allt vad ni kan. Och alla tummarna gör tummen upp. Allt är hopp på en gång. Nu vart Frost är helt överlycklig. Här kommer grindpojken. Vilken service! Ja, pratar du? Hej, hej! Hej, hej! Vi ser om vi kan få till ett vettigt släpp här. Huvudet är inte direkt med mig. Så, hej, hej! Funderar Madonna på att springa? Ja, hon ska prata med Kolibri! Ska du prata med Kolibri? Puss, puss, hej, hej, ni är snälla, inget trasiga, oj, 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 inget trasiga planka i staketet. Vad snygg du är i flughuven, Kolibri. Ja, det är väl frågan det om hon är brunstig eller dräktig, Big Mama. Och Frosty fick Frippa spela nere såklart. Frosty, var det en snygg tjej? Åh. Oh. Mm, skönt för henne att vara hemma igen. Nu ska ni få se. Nu ska vi gå in till Nicky och Fiona. Så ska vi ta ut dem. Men först kommer en liten överraskning här. Vad som mer var med i transporten. Oh boy, you make me feel like, oh boy, you make me feel like no boy can make. Gå försiktigt, gå försiktigt. Och gå försiktigt. Oj! Oj, lavendel. Lavendel. Jag tar ut. Hej. Big Mama också. Hej. Hej. Går du fram lite med henne, Malin? Ja, inte... vi går in. Madonna rammar henne. Vi går in. Herregud. Var lavendelen hemma igen? Det är ju en liten stund sedan hon var det, kan jag säga. Hej. Och vad stor du har blivit. Hej. Hej. Kom. Jag ska se, öppnar du en boxdörr till mig, Camilla? Vi kan ta den längst bort där. Det är den här. Det är den. Hej. Upp. Ska vi se vad vi har för grimme på disnuttan. Oj. Hallå, hallå. Så, varsågod. Vill du att göra något med henne innan jag knäpper låsen? Ja. Vill du göra något med henne innan jag knäpper låsen? Nej, nej, knäpp henne du. Då så. Ja, du har fletat lavendel. Självklart. Självklart. Här har vi ingenting om... träna och rida hästar. Här är bara med träna och fleta hästarna. Det är det viktiga. Hej! Alltså jag tycker hon ser så stor ut. Fast samtidigt ser hon nästan ut som när hon åkte. Det är jättekonstigt. Ja, det är väldigt overkligt. Jämfört med Madonna så är hon ganska liten fortfarande. Ja, hon är ju smäcker lavendel. Verkligen. Jämförelse med mamma. Men vad heter det? Vad ska jag säga... Det är väldigt overkligt att ha en hemma. Det förstår jag. Ja, det känns jättekonstigt. Då ska vi gå till hagen. Och så ska vi faktiskt släppa ihop de här tjejerna med lavendel. Trash har betett sig som en stor babys i hagen. Det kommer här. Trash, du är snäll. Det är lavendel. Sen är vi ju hälsa, men Trash släpper inte till. Det går bra, gumman. Gud, vilken fjant han är.
Han vaktar så nöja. Du är en snäll träsch. Är du en fjant? Låt lavendel vara med. Mm, du är en fjant just nu. Mamma sköter sig sämst av alla. Hon står och ropar på hästarna där nere. Fionisen. Jag tänkte att Lavendel kunde bli en toppenlekkamrat till. Oj jävlar! Fiona. Det där Camilla, hon stoppar i tid och otid. Det är livsfarligt. Det måste man hålla koll på. Fiona, ja, precis. Propellasvansen var jag på väg in i. Herregud. Ja. Så jag går och pratar lite med er här, men jag måste hålla koll på Fionas rumpa. Camilla, ingen backlampa på, det är livsfarligt som sagt. Den är trasig. Va? Den är trasig, ja. Det är som din bilbatteri till slut. Oh. Det vi har gjort nu faktiskt är att vi har tagit med en krafthink för att jag vill ha bort de andra från grinden. I och med att Nicky och Fiona, Nicky och Lavendel har gått tillsammans. Men inte med Fiona har ju Lavendel aldrig träffat. Och då är det viktigt att få bort dem från grinden så att Camilla kan komma in safe med de här. Och komma ut därifrån. Innan det blir för mycket dialoger. Eller vad säger du, Nicky? Nu står de där nere vid grinden och väntar. Och du är laddad, Nicky. Du ska vara snäll. Först gången. Eller jag kommer inte ihåg om det var först gången. Men när Nicky hade Joey. Då släppte vi ner Trash och Lavendel. Och det första Nicky gjorde. Eller Lavendel gjorde. Var att springa fram till Joey. Precis som att. Hej! Hon hade inte en tanke på att det fanns en mamma som vaktade eller någonting. Så Nicky, hon la ju ner Lavendel direkt på marken. Sen jagade hon Lavendel i lösdriften på skogen också. Jag har en vlogg om det, jag lägger den i beskrivningen. Helt crazy. Ja, så la hon ner Kolibri också. För Kolibri hade drejt Nicky typ några veckor innan första ketet. Så Nicky, hon... aldrig visst vad som skulle ske, känner jag brydde sig inte ens. Och vilken näsborrar du fick. Nu ska vi se, nu kan du stanna här Camilla. Ja. Så ska du få Nicky. Ja. Ska jag ta krafthinken. Säg till när du är redo att ta. Ja. Och så pipar jag iväg. Kom. Jag kom då. Kom. Jag tror du kan börja tuta i Lavendel. Säg till när du är klar. Jag släpper Fiona nu. Ja. Jag släpper jag Nicky. Ja. Jag kan ta det till grinden. Så. Nicky, var snäll! Hon är ute efter Lavendel. Den här hinken ska bort härifrån. Ju fortare gå. Ju fortare ju bättre. Jag har ingen kraft. Oj, vad hon springer Lavendel. Jag har inget till det. Nu ska Nicky ner. Nej, då fick Trash. Ska han ner och vakta Fiona. Och du håller på att dö, känner jag. Det var nära. Sätt du halsen.
lavendel får inte vara med. Hej gubben, du ska vara snäll mot lavendel. För Johanna, hon förstår ingenting, hon struttar bara med. Det är som att när en häst har varit ifrån flocken så är det på något konstigt sätt som att den måste bevisa för Trash att den får vara nära Nicky och Fiona och resten av flocken innan han accepterar det. Han gör alltid så här när jag ska in en ny häst. Det är ju Shania som är ledarstort, men det är Trash som vaktar dem. Och det tar han på fullaste allvar. En fölunge med då. Förut vaktade han Shania, men nu har han koll 100% på Fiona och ingenting annat. Och stackars lavendel står där nere. Jag tycker så synd om henne. Jag ska gå ner till lavendel. Lavendel, älskling, kom. Nej, kommer ni igen? Lavendelen. Ska vi se om Nicky kan vara klar. Nej, du kommer Trash med jävla raketkule. Lavendel! Kom, gumman! Yes, det vi kommer till att göra nu är att lägga ut höj. De här har fått, men vi kommer även till att lägga till lavendel. På Trash, han vägrar att släppa in henne i flocken. Det kommer till att ta några dagar och sen så kommer det till att vara helt okej det där, tror jag. Hoppas jag. Idag vill jag tipsa om hur man kan göra när man avmaskar fulungar. Eller ge medicin eller vad det kan vara. Ska vi se. Av med korkjäken. Det första jag gör är att jag visar Fiona. Väcker nyfikenhet. Den hade jag mer än man behövt kan man säga. Nu ska vi se. Hon är på den här som en... Jag brukar ta in så och ta ut för jag vill inte ha någon reaktion där. Men hon vill uppenbarligen ha det här så gärna så att det var svårt att visa hur man skulle göra. Jag brukar klida dem med den här och göra dem bekväma, men hon är så bekväm. För att jag har lagt upp det på det sättet så jag kunde inte göra det här på något annat sätt nu. Då ger vi lite till. Så. Ja, hallå. Oj, det här är ett vanligt problem för jag ser inte mungipen. Vi ska se. Du får inte spötta ut. Nej, precis. Jag försöker hålla upp huvudet lite. Så. Och så går vi tillbaka och ser och vi har inga problem. Det smakar skit. Det jag inte gör är att ge dem till exempel äppelmos, en spruta, fler sprutar och sen dåna i skiten. För mig så är det att lura hästen. Och det är det värsta jag vet. Så att jag har alltid en öppen, ärlig diskussion eller kommunikation med dem. Så det tycker jag är superviktigt. Det. Fiona. Yes. Toppen! Yes! Glöm inte att göra tummen upp på filmen. I nästa vlogg blir det superspännande. Ska vi se om Madonna var dräktig. Vi ska se om lavendel har blivit insläppt i flocken. Och självklart ska vi hänga jättemycket med lavendel. Så, prenumerera, fyll i klockan. Och gör tummen upp! Vet ni, jag har statistik. Så jag vet hur många som gör tummen upp. Så ni som inte gör det, skärpning nu. Mm. Så syns vi snart igen. Puss och kram och var rädd om er. Hejdå!